Vad är det för svårt? Man blir så bra. De älskar pumpor. Allt som är på... Varsin pumpa och få se hur de ser ut sen. Vi börjar med att rita upp lite hur de ska vara. Vi ska öppna och kolla. Var ska vi lägga? Nu ska vi göra. Vi ska ta den här skiten och ta upp den. Var ska jag lägga det? Den måste bli. Jättekonstigt. Tandra, min är färdig. Och min snart. Den blir så bra. De älskar pumpor. Allt som är här. Häxan älskar allt. De älskar tumma pumpor. Det blir roligt. De binder upp. Den brorsa, den heter...
Halloween-man menar jag. Halloween. Det här är Saga! Tryck en tumme upp och prenumerera på våran kanal, så vi vill ha så många prenumeranter som möjligt. Hej då!